God morgon! Jag har startat kaffemaskinen. Idag är den splittans ny vlogg. Alltså ni har bett om detta så länge. Och idag bara sa jag det. Vet du vad, Fredrik? Jag vet att vi har sjukt liv just nu. Men idag är det vlogg time. För att ni vill ju så gärna det. Fredrik är hemma. Han ligger nere just nu i soffan. Klockan är på morgonen bara. Den är... ja men den är 6:30, 8:30 kanske nu. Jag har redan börjat jobba för idag. Jag filmade adventskalendern till långt in igår natt. Jag är ganska pigg idag dock, vi får se om det håller i sig hela dagen. Och jag har varit tvungen att redigera dem löpande då. Det tar inte så lång tid att redigera, men exporteringen och sånt tar rätt lång tid. Så det håller jag på med lite här uppe förmiddagen. Jag ska ha en kopp kaffe. Fredrik har köpt bake-off bröd, alltså färdigt bröd, så vi ska bara stoppa in i ugnen. Och den håller på att jäsa. Och utöver det så tänkte jag att ni kunde få följa med idag. Vi ska nog hålla på lite i huset. Och jag tänkte också att jag skulle visa er mina bästa loppisfynd. För att ni är så många som har frågat om det på Instagram där jag har delat med mig av loppandet. Och medan kaffet håller på och kokar och... jag vet fan. Innan jag börjar med idag ordentligt. Så ska jag bara smörja in mig lite. Det känns som att jag precis tog och gjorde min hudvårdsrutin. Eftersom jag... precis gick och la mig, känns det som. Men det blir kul. Alltså vårt hus ser ut som... Det är ett skämt. Vad det är stökigt här inne just nu. Så jag tänkte att jag... Jag tänkte inte att jag skulle ta hela den här vloggen till att städa. Det får faktiskt... Det får vara Fredriks arbetsområde just nu. Men städa. Men vi ska plocka lite. Gå ut med all återvinning. Och jag ska visa er berget. Jag har alltså den här veckan... Och det blir ju ett litet tag sen. Som ni... Alltså jag spelade in den här när ni får den här videon. Men alltså den här veckan så har jag öppnat så mycket kalendrar att hela hallen är full med återvinning. Ni ska få se hur det ser ut. Det är ju fan galenskap. Här inne är mitt så kallade adventskalenderrum. Här öppnar jag alltså adventskalender. De här talarna ska vi sätta upp idag. De står bara här för att dunsa ljudet lite. Här satt jag då och filmade. Det här är den sista jag filmade igår. Den finns ju då obviously redan på kanalen. Det är rituals. Och kolla här, alla prylar. Står kalendrarna redan. Här står kalendrar, här står kalendrar. Det står kalendrar ute i mina skåp. Det står kalendrar här inne i skåpen. Vinster kalendrar. There is a lot of stuff. Men det där rummet, alltså jag är så glad att jag har... Jag har ju tagit över en av gästrummen här uppe då. Som får vara tillfällig studio då, så att jag kan ha julgranen och så uppe. Jag antar att ni kanske sett någon av den kalendervideo. Jag är väldigt nöjd med hur det är. Men kolla här, ni kommer fan kissa ner er. Nej okej, jag ser inget bra, kolla. Vi ska gå ut på det här på släpet i... garaget om en stund. Men jag åker på mig lite och så. Och jag har också något väldigt roligt att visa er nere i källan. Mitt riktiga sminkrum ska vi inte ens diskutera. Alltså kolla. Nej, jag kan inte ens vara här inne just nu, känner jag. Det får vara ett serverum. Det är så här, kalendersäsongen från och med nu till 1 december. Fullt jävla kaos. Jag försöker bara överleva, okej. Men ser ni vad jag har här? En stor låda från Selby, för det är vad vi ska prata idag. Men jag tar med den upp så pratar vi om det uppe. Jag har bärt upp den här stora lådan nu, men först så ska ni få säga hej till Fredrik som städar vårt kök. Hej, hej. Fredrik är här, Harlisen är... Harlisen ligger under bordet på stolen. Alltså, jag svär. Hej lille grisen. Och är du trött? Är du trött idag? Ja. Så är det med det. Men hörni, medan Fredrik städar i köket så ska jag visa er min selfie haul. Så den här delen av videon är i betalt reklamsamarbete med Selfie. Och jag är så taggad, för så många av er vet, i alla fall om ni följer mig på Instagram, för att jag delar det verkligen varje vecka, så är loppis det bästa jag vet. Second hand är det roligaste jag vet. Hela vårt hus i stort sett är möbler av second hand. Vi köper typ egentligen allting på second hand. Och jag tycker det är roligt och liksom spännande att se vad man hittar till ett ofta ett väldigt bra pris. Men som både plus size och kvinna, eller någon som är intresserad av smink, skönhet och så vidare, så är det mycket mycket svårare att hitta på second hand, speciellt när man bor i en liten stad som jag gör. Så ni är så många som har rekommenderat Selfie, så jag pratade faktiskt om det med Selfie. Och idag tänkte jag att ska visa lite från Selfie. Och för er som inte har koll på det, Selfie är ju alltså second hand på internet.
Folk skickar in sina produkter, de fixar i ordning, de lägger ut dem på hemsidan, andra människor kan köpa dem. Och det är så rolig rullans på produkter och så vidare. Och jag tänkte att jag skulle visa er lite godbitar som jag har hittat nu. Sen vill jag också säga det att med koden Margareta 15 så kan du få 15% på din order och selfie. Och det är grymt på redan grymma produkter med redan grymma priser. Och jag har beställt little too many times den här sommaren, kan vi ju säga. Men det finns så mycket roligt och jag tycker verkligen att det känns bra när man handlade second hand. Så, ska visa er lite godingar. På Selby finns allting. Det finns inredning, det finns kläder, det finns skönhet, det finns accessoarer, det finns allt. Och jag har köpt ganska mycket i olika kategorier genom liksom de senaste veckorna, månaderna som jag liksom har. Jag visste inte ens att Selby fanns. Och ni började skriva till mig någon gång i våras, kanske ut när vi flyttade huset och bara, åh, för jag brukar gnälla ofta om att jag inte kan köpa så mycket kläder och sånt på second hand här i Kalmar. Det finns liksom inte i min storlek någonsin. Och om det finns så är det så här urtvättade stora svarta tröjor typ. Och det är liksom inte det jag vill ha på mig. Så ni gav mig verkligen tipset om Selby. Det är jag så glad över. Och nu är jag också så glad att få dela med mig av Selby till er. Men jag måste säga då, först och främst vill jag säga att jag har pretty a lot of things. Selby har så mycket skönhet. Och de har jättemycket, du vet, smink, hudvård och så vidare. Som folk har felköpt eller inte kunnat returnera. De är oanvända och så vidare och så vidare. Det är liksom säkert då. Selby håller också koll på så att saker inte är fake. Och att saker inte, du vet, har gått ut ur datum och så. Nej men du vet, ordning och reda på skönhetshyllan helt enkelt. Så vill man och är bekväm med att köpa smink, hudvård och så vidare second hand, så finns det en jättestor kategori på Selby. Jag har ju ganska mycket smink och skönhet som ni förstår. Men det finns så mycket roligt. Jag har ändå köpt det för jag kan inte låta bli. För det första så har jag köpt den här. Det finns så mycket sminkspeglar. Men jag bara kände, jag ville ha en spegel som är inte reklamig. Förstår ni vad jag menar? Men som ändå är fin. Och det här är min nya handhållna spegel. Den är så gullig. Och sen så köpte jag, alltså det här kan inte jag låta bli. Jag är för fan på att kissa ner mig. Du vet att jag älskar parfym, det är typ mitt största nöje inom skönhet. Och mängden parfym som det finns på Selby, hörni, det är fan galet. Jag kan sitta där i flera timmar. Jag har köpt några till därifrån faktiskt i sommar. Men det här är från Cartier. Och jag visste inte ens att Cartier hade parfymer. Det är ett litet kort, nu ska vi se här. Och ja, jag har dubbelkollat, de är helt äkta och allting. Och det verkar Selby ha bra koll på. Man får liksom ett litet kort, authenticating grej. Och sen så är det då tre stycken parfymer. Jag har tagit upp de här redan och sniffat, men alltså jag har aldrig ägt någonting så bougie i hela mitt liv. Jag sätter den här sidan så länge. Men jag har också köpt massor utav andra saker. Vi snackar väskor, vi snackar skor, vi snackar kläder. Och jag vill också säga det, inte bara det att jag är ganska stor och tjock så det är svårt att hitta på second hand. Jag har också väldigt stora fötter, jag vet inte om ni visste det. Jag har 42,5-ish, vilket är väldigt stort för kvinnliga skor eller vad man säger. Och jag har också svårt att hitta typ boots, sandaler och så. Och jag har liksom hittat det på Selby. Några har jag hunnit testa, några ska vi testa tillsammans här nu. Men, ja, det finns så mycket skor. Och jag köpte alltså, jag tror att jag köpte de här Air Maxen för, de är lite använda så att de är lite slitna, men de är fortfarande i fint skick. Och ser inte nedgångna ut. Jag tror att jag köpte dem för typ 140 spänn liksom. That makes me very happy. Och mitt bästa köp, alltså nu ni som har hängt med mig på Instagram i min kaosresa, nu kommer ni kissa på er. Alltså, jag har ju letat efter en liten handväska. Tänk lite partyväska som, vad heter det? Man bara kan ha typ telefonen, korthållaren, inget mer. Och jag vill säga också att alla kommer i såna här påsar. Alla produkter kommer också med en selfie-lapp där det också står exakt vad det är för någonting. Den här väskan rekommenderade ni, har ni rekommenderat mig hela sommaren. När jag vill ha verkligen, jag vill ha den minsta sortens väska som jag kunde få tag i. Och den här har ni så många rekommenderat. Det är alltså Mario by Valentin, så det är inte Valentino liksom, ni vet, Valentino, Valentino. Det har också suttit tidigare en sån här liten hänggrej här, men den har jag redan plockat bort. Because I'm not all about that tassel. Och den är perfekt, jag hade den med mig, jag var i Köpenhamn förra veckan. Och jag hade den med mig. Ja, här är lilla tassen som jag redan har plockat bort, så den hänger vanligtvis här om ni känner igen väskan.
Och den här betalade jag, tror jag, 150 kronor för, istället för de typ 12-1300 som den kostar. Och jag har tittat på den här hela sommaren och tänkt att åh, jag borde köpa en. Så har jag verkligen haft tanken så här: fast borde jag köpa en ny väska när jag vet att det finns så mycket fina väskor på second hand. Och sen så ramlade jag bara in på den här. Nej, det var någon av er som länkade den till mig från Selby. Och den är verkligen it's so pretty. Och jag är väldigt taggad. Jag har som sagt redan använt den. Den är allting jag ville ha. Alltså vet att jag har ju en stor telefon. Och den går liksom, kolla. Den går precis in. Den är som gjord för mig. Och ni vet att jag har letat i många, många månader efter en bra väska. I'm very excited about it. Och jag ska visa er lite av klädesplaggen som jag har köpt. Och skorna givetvis. Men jag måste säga det att jag är så jäkla imponerad över att det finns så enormt mycket. Alltså jag kan sitta timmar varje vecka. Och titta igenom saker som är i min storlek. Och det känns så roligt. Typ jag känner mig inkluderad och bara it's so much fun. Och jag har haft så roligt på både skönhetsavdelningen, väskor, skor, kläder. Så kika definitivt in det. Glöm inte rabattkoden igen då. Margareta 15, det ger 15% på ett helt köp. Och med det sagt så tänker jag att vi ska testa några. Och som ni ser har jag ju också morgonrocken på mig. Så jag ska givetvis klä på mig någonting som är här i. Och jag har några klänningar. I'm excited to show you. Så! Kommer du ihåg när jag slängde min favoritklänning i Thailand? Ja. Jag har hittat den på Selfie. Nej men. Alltså det är exakt samma, ja. I precis samma storlek. Och den här, om ni har varit med på någon av våra vloggar utomlands genom åren, så vet ni att jag har den här alltid med mig. Mm. Överallt. Och I'm so excited. Den är typ splitter ny. Jag tror att jag betalade 120 spänn för den typ. Och den är... Den är som ny, så nu kan vi åka på en ny semester. Så jag kan ha min klänning. Vi va? Let's go! Här var en vibe, eller? Lite spandex. Men jag gillar den då. Den är grön och härlig. Fredrik bara, den där måste vara jättejobbig att kissa i. Och jag bara, vad snackar om? Det är för fan en klänning. Han bara, jag trodde det var en byxdress. Det är för övrigt en klänning with pockets. Och jag sa också att det här ser ut som en klänning från Handmaid's Tale. Men den är jättefin, eller hur Fredrik? Jättefin. Åh! Så här ser den alltså ut. Kolla, den är jättefin. Åh, wow. Den här betalade jag inte många kronor för. Och wow, kolla vilken fin topp. Måste kanske sätta den, men jag har inga byxor så jag vet inte hur vinkeln är. Men kolla. Den är jättefin. Åh, den här ska jag nog ha på mig idag. Ska ha ett par byxor till bara. Jättefin. Och så här till exempel kommer då skolpaketerade. Vi har en lapp, vi har allting liksom neatly organized i en liten påse. Och här ser ni vad fina de här skorna är. Jag hoppas verkligen att de passar. Och jag har inte bara hittat perfekta höstboots som är så himla snygga för typ inga pengar alls. Utan även Air Maxen sitter som en jävla smäck. Och det är så fina. Nu är jag enormt varm alltså. Det finns så mycket roliga saker på Selby. Jag har ännu mer att visa er som jag kanske visar någon gång i framtiden. Men vi ska fortsätta den här vloggen. Men jag vill verkligen säga det. Margareta 15 ger er 15% på allt från Selby. Och ni, alltså ni kommer inte ångra er. Det är så både roligt. Och du får hitta liksom väldigt unika saker på second hand. Som du kanske annars inte hade köpt eller kikat på. Så det tycker jag definitivt att du ska göra. Och om du är osäker på någonting, Selby har 30 dagars returrätt och 3 års reklamationsrätt, vilket är mycket bättre än vad du kommer liksom hitta någon annanstans när det gäller second hand. Och nu hörni, är jag så svettig. Ska sätta mig och jobba lite grann innan vi fortsätter dagen. Men wow, du måste berätta för mig era bästa fynd från Selby. Jag vill bara säga att mästerbakaren Fredrik har bakat bröd så här på morgonen. Åh, oh, varmt. Så nu ska jag sätta mig och äta en liten macka. Dricka lite kaffe. Mm. Jag hoppas att det blir finare väder idag. Alltså verkligen, det har varit så fint väder några dagar. Och allt jag har gjort är att sitta i det där rummet och öppna adventskalendrar här. Fredrik, jag lovade dem i den här vloggen att vi skulle prata om våra bästa loppisfynd. Och ja. Du ska få berätta om det absolut bästa, förutom Harley. Förutom Harley då. Harley är ju loppad också va? Eller Facebook Marketplace. Är du ju. Lilla... loppishunden. Men kan du berätta om det bästa? Men jag säger att det är min macka här. Kan du berätta om det bästa loppisfinnet som jag har köpt? Som du har köpt. Det är den här soffan. Varför är den så bra? Den är så skön. Men den är så skön. Ja. Jag tycker det är synd att den är så jävla ful. Det är jättemånga som säger det. Den är inte så ful. Men jag tycker den är jätteful. Men den är så fruktansvärt skön. Ja, den är jätteskön. Hur mycket betalade jag för den? Minns du? Jag kommer inte ihåg. 400 spänn. En fucking hörnsoffa. Jättefint skick, den är inte nedsutten, ingenting. Den är svinskön.
Det här rummet har inte vi gjort någonting med än. Jag pratar om det i varje vlogg. Gardinerna är kvar från de gamla ägarna. De här hyllorna som ni inte ser i bild nu, men som ni säkert har, det är typ som stålhyllor eller vad man ska säga, också kvar från de gamla ägarna. Den där bokhyllan bakom som jag tror ni kanske ser lite grann, också kvar. Vi har liksom inte gjort något med det här rummet. Nej. Men vi behövde ju, eftersom vi inte vill ha tvn uppe i vardagsrummet, så behövde vi ha någonting att sitta på här. För jag satt på en pall typ här inne i 3 månader. Och då köpte jag den här på loppet. Så jag bara, vi tar den så länge. Och den är så fucking bra. Ni hade ganska mycket problem när ni skulle bära ner. Oh fuck, vad det var inte kul att få ner den här. Men nu är den nere här. När vi sen någon gång ska ta ut den, då får vi bränna upp den. Bryta den i små bitar. Vi får ta det igenom fönstret. Men det går inte att öppna dem. Då får du ju bryta upp dem. Ja, det är ju nu lättare än att bära upp dem. Sanning, vad säger du, Ali? Tycker du om den nya soffan? Han älskar den nya soffan. Nu håller vi på att flytta oss uppåt. Nu har vi suttit i soffan en stund då. Äter frukost och tagit det lugnt. Nu ska vi... Alltså, vad fan är det här, Fredrik? Det här är alltså bara... I de här sista 4 dagarna. Ja, det är sen du kom hem från Köpenhamn. Så... 3 dagar då. 3 dagar. Snyggt. Det är alltså ytterkartongerna till adventskalendrarna. Gud vad det har ändrat sista åren dock. För förr brukade det vara jättemycket plast och annat bröte. Nu är det typ bara kartong och väldigt lite. Alltså de har verkligen minimerat hur de skickar dem. De flesta företagen i alla fall. Den värsta med adventskalendersäsongen är just allt skräp, alltså det är fan löjligt. Nu ska jag bara plocka undan lite skor och städa lite småplock här. I don't know. Alltså det är inte så stökigt här och samtidigt är det jättestökigt. Så jag tänker att vi kanske ska ta några minuter bara och fixa till här hemma. Gud, nu är jag helt svettig igen. Det går bra nu. Ett annat loppisfynd som jag är extra stolt över, alltså så stolt, är den här. Det här är, jag vet inte om den kommer stå här sen. Just nu har den har stått här halva sommaren, men jag vet inte riktigt än. Det här är en litet, vad ska vi kalla det, en liten byrå typ. 75 kronor. 75 kronor, under 100 spänn. Den är svinfin. Med två typ så här. Ja, nu har vi lagt lite solkräm här, men du förstår vad jag menar. Alltså den är så fin! Och i så jäkla fint skick, 75 spänn. Jag sitter i soffan lite, dricker lite vatten. Jag blev helt slut av att plocka lite här. Jag är absolut inte färdig, ni ser hur det ser ut på bordet. Fredrik håller på här nu, Harley sitter i mitt knä. Det är därför jag sitter här snällt. Kan du berätta vad du gör, Fredrik? Vi har en lampa här som... Som jag har köpt! Ja. Och vad är det för fel med den, eller vad ska jag säga? Jättetunn lampa, den är fin. Den är fin, ja. Den är betong tror jag. Ja, vänta, jag ska vända. Och då undrade jag precis till Fredrik varför vi inte har satt upp den än. Jag kommer inte ihåg vad problemet var. Och nu ska Fredrik ta reda på detta. Behövde vi en elektriker eller? Nej, det behöver vi inte. Det här går bra ändå. Vad bra, ska vi sätta upp den då? Vi behöver köpa grejer dock. Vi behöver ett sånt här uttag som man har satt upp i taket för taklampor. Jag tror vi har såna. Menar du själva stickkontakten? Ja. Jag tror vi har såna. Jag tror det. Men vart? Det är en bra fråga. Bra fråga. Okej, det är det vi behöver alltså för den. Kan du hålla upp det där skåpet där borta? Det är mitt andra. Om du sätter lampan där bara lite. Släpp, no, släpp det bara där. Ja. Nej, jag kan inte släppa den. Varför inte? Den är sönder. Varför har du tagit sönder den? Det är väl du som tar sönder som har det. Men va? Den var ju ny. Vad är den sönder? Släpp skåpet. Ja. Lampan är tydligen trasig. Men Fredrik nu ska visa mitt, ett av mina bästa loppisfynd som inte vi har gjort något med än. Kolla vad fin. Jag tror att jag kommer ihåg vad jag betalade. 70 spänn. Står det på? Uppe på? Nej, jag har tagit bort det va? Ja, kolla. Vad fint. Jag tror att du inte tappar den, älskling. Superfint, jag är så nöjd. Jag vet inte om vi ska ha det riktigt än. Jag tror kanske att vi ska ha det i gillestugan sen. När vi har gjort i ordning där nere. Eller hur, bubbis? Ja. Städat, druckit lite kaffe. Och nu ska jag vara så jävla tråkig och sätta mig och jobba lite grann. Alltså som ni kanske vet, jag öppnar ju 120 typ adventskalendrar så här års. Och det betyder att jag jobbar ju dygnet runt typ. Från och med nu till, eller från och med nyss till 1 december. Jag har valt det själv, jag klagar inte. Men det är jobbigt. Och det betyder att jag kan inte ens ha en sån här dag när jag gör andra saker. Även om jag till och med jobbar idag som jag gör liksom. För jag vloggar ju. Så kan jag inte ha en hel sån dag utan att jobba. Det går liksom inte ihop den här kalendersäsongen. Så nu ska jag
bara redigera lite snabbt då. Alltså kalendervideorna går väldigt väldigt snabbt att redigera. De är inte alls svåra att redigera faktiskt, för att det, jag ändrar ju ingenting. Jag klipper inte bort någonting. Det enda jag gör, jag ska se om jag kan visa er. Åh gud, vänta. Okej, det här är då Adobe Premiere Pro. Här är videon. Här filmar jag då. Det första jag gör då är att klippa bort början. Ska vi se. Det har varit jättesvårt med en hand. Jag klipper bort början så att det är en, du vet, det börjar på hej allesammans, mycket bra. Och sen så snurrar jag ända till slutet. Jag tittar inte ens igenom dem, är det svårare dess. Jag hinner inte titta igenom 120 kalendervideor. Och sen så klipper jag bort snippet på slutet. Byter till ett C. Snippet på slutet. Bort, och sen så klipper jag till lägger jag till, ni vet, den här lilla sammanfattningsbilden i slutet. Så att öppna kalendrar är inte liksom, alltså det är inte så mycket, det är inte så svårt, det som tar tid när det kommer till kalendrarna är då att för varje, om en video är 20 minuter lång, då tar det 40 minuter ungefär att exportera, 30 minuter, 20 minuter, I don't know, att lägga upp det på YouTube. Jag ska göra en thumbnail, jag ska uppdatera länkar, jag ska fixa och dona givetvis. Det tar lite tid, det tar kanske sammanlagt med ett inspelning så tar varje YouTube-video kanske 3 timmar. Tänk då att jag lägger upp, nej, kanske lite mer, 3 och en halv timme, 4 timmar kanske. Och så tänker jag att jag lägger upp 120 stycken på tid och ingenting. Så det tar ju lite tid, så nu ska jag sitta bara någon timme här och göra det. Oj, oj. Med de som jag då filmade i natt. Sen ska vi fortsätta dagen här hemma. Nu har jag jobbat klart och nu precis så kom min pappa och bonusmamma. Och han blir glad. Här har vi Madde. Hej Madde. Hej. Min pappa är här också, för att står i vägen. Hej pappa. Vinka till kameran. Oj, vad tyst det blev. Det är alldeles så tyst i min familj som så fort kameran startar så bara... Oh my god, klick. Nu står vi här, nu ska vi åka till blomsterlandet och titta på saker. Jag och Fredrik vill plantera, vi är inte riktigt överens, eller vi har inte riktigt bestämt oss snarare. Om vi ska ha päron eller äpple eller så. Men vi såg att de hade en kampanj på blomsterlandet, så vi ska åka och titta på det. Pappa skulle ändå köpa blomjord och så. Så det blir ju bra. Nu är vi på blomsterlandet, de där panschisarna där bak håller på med någon skit, de skiter vi. Vi går ut till trädgårdsmarknaden. Ja. Pappa har redan köpt blomjord. Yep. Fast vad han skulle plantera, sa han det? Nej, han skulle bara plantera något. Inne i sina krukor. Vi tar vanliga sopsäckar där på en gång. Det hade vi slut på hemma. Men ja, de genomskinliga är väl bra. Så man ser vad man har lagt i dem. Nej, men i alla fall, och nu så ska vi gå och kolla på lite olika. Vi ska kolla på fruktträd. Det har vi velat titta på länge. Det var lika bra, vi ska kolla vad de har. Och sen så ska vi också ha några blommor till den här ute. Ja, jag har en död sån här som jag planterade i sommar. Utanför fönstret typ, ni vet, en sån bunke typ. Och sen var det något mer som jag redan har glömt. Vad var det då? Ja, något mer. Här var, kolla här, höstjung 329. Kolla vad fina de var. Jag sa till Fredrik att han skulle ta 2 rosa och en... Undrar om det räcker, vi kanske, även om de kostar, Fredrik... Förstår du? Även om de kostar 3 för. Vi kanske ska ta 4 ändå. Ja, om vi ska ha en sån här stor sån. Ja, så ställer de där på vagnen så tar vi en. Jag tar en vit till då, eller? Ja, ta en vit. Eller ska vi bara ha en vita som ett klick? Ja. Nej. Bestäm dig, rosa eller vit till? Vit. Här står vi nu vid, här är äppelträden. Det var det här erbjudandet de hade då. 599, de här är, vad sa vi då? 2-åriga, Fredrik, eller? Ja. Och här står också ett pollineringsschema. Så vi ska bara försöka bli lite klokare på vilket det är. Och de ser ganska fina ut, eller? De är ganska stora ändå. Ja, för 2 år verkar de rätt stora. Jag tyckte det. Och här finns det då till exempel så här ett pollineringsschema då för äpplen. Alltså man måste ju ha 2 stycken träd som pollinerar varandra, är det så? Ja. Då måste man ju se så att det funkar. Men jag tycker kanske ska fråga. Vi som bor ändå så pass tät befolkat kanske det löser sig. Okej, vi fick jättefin hjälp av personalen på Blomsterlandet. Det är det jag älskar med Blomsterlandet här i Kalmar. De är så duktiga och trevliga. Vet, Fredrik, du kan ganska mycket ändå om trädgård och så. Det gör inte jag. Så jag tycker att det är jätteviktigt att jag får rätt hjälp. Så att jag får förutsättningar att faktiskt inte bara döda saker. Då blir man ju inte så imponerad. Men det var jättefint. Jag tror att vi bestämde oss för Ingrid Marie, eller? Ja. Hette den så? Ingrid Maria. Ingrid Marie. Lite men, söta äpple för din del. Ja, men jag är lite osäker på om vi får in, alltså de är rätt stora. Vi får inte in den med bilen, vi har inte släppet nu. Så det kanske får bli så att Fredrik åker och hämtar dem imorgon. Vi hinner ändå inte plantera det idag. Nej. Gör vi inte. Eller jag orkar inte idag. Nej. Jag ska öppna adventskalender direkt imorgon bitti med. Det får bli ditt veckoprojekt i så fall. Ja. Men vi skulle kunna välja klart och sen också välja vad vi ska ha det sen när vi kommer hem. Vi vet ju på det ungefär. Vi har pratat om det så mycket men inte helt. Så we'll see. Nu är vi på väg in på lite lunch. Ikea blev det.
Resten av familjen kommer här springande. Ja, springande och springande vet jag inte. Ska du inte säga något klokt till mina följare, pappa? Om du har någon hjärnkäll kvar. Hej. Mycket klokt. Nu ska vi i alla fall äta lite köttbullar. Kan man ju säga. Det blir gott. Jag har valt kyckling. Jag skulle ta köttbullar men jag ångrade mig sista sekund. Och en pancake. Och lite hallonsoda. Har du tagit älskling? Jag tar köttbullar. Och light cola. Och pommes och köttbullarna. Det är en härdelse, Fredrik. Ja. Pappa tog kycklingen också. Och Madde tog den blomma i vägen. Hon tog firren. Nu ska vi käka. Snitsel. Ja, var det snitsel till det med? Förlåt. Det har varit vilda diskussioner här vid maten. Är du nöjd med din mat, Fredrik? Ja. Nu diskuterar vi huruvida ärtor ska äta varmas eller kalla. Vi har också diskuterat om att alla ungjävlar i våran ålder tydligen är bortskämda. För vi äter inte upp våran mat och så. Och det var bättre förr, tydligen. Och vi har haft slagsmål var, om man får äta pommes till köttbullarna eller inte. Fredrik är nerröstad. Jag måste ha kaffe efter mig. Och nu ska vi ju tydligen slåss om man ska äta och dricka kaffe efter maten. Ja. Nu står vi i kassan på Ikea, vad har du köpt? Ljus och lampsladd. Och skohorn. Ja. Okej, okay, vad bra. Nu ska vi gå ut. Pappa köpte blommor i alla fall här inne. Vi skulle bara gå in och kolla på loppet. Du gick inte ens in på fyndet? Jo. Hur det? Nej, jag letade efter det. Du får scanna där. Ja, du gjorde det. Det var inget roligt på fyndet i alla fall. Men pappa köpte i alla fall lite blommor. Han hittade inte riktigt om han ville ha på blomsterlandet. Så nu har vi köpt blommor. Nu är vi hemma. Jag håller på att bära inifrån bilen. Jag kan inte hålla upp tyvärr. Fredrik kollar blommorna. Jag ska direkt gå ut och plantera dem. Jag ska visa sen vad de ska vara. Ni vet vad de är egentligen. Jag har redan planterat i en annan vlogg tror jag. Men de har jag dött. Det var sommarblommor. Det här är höstblommorna älskling, eller hur? Ja. Så nu ska vi gå in här till lilla vovisen. Jag sätter den här ute då så kan du plantera. Ja, sätt dem här på bordet. Ja. Det blir jättebra. Du kan få gå och hämta sen älskling en påse jord då. Ja. Mm. Hej vloggis. Nu gick Madde och pappa. Vi är tillbaka hemma. Kan du berätta? Ja. Jag köpte den i faktiskt rätt storlek den här gången. Förra gången köpte jag en för liten. Ja, och så köpte vi 6 stycken ljung som vi planterade i den. Mm. Kan du gå och hämta lite mer färsk jord då? Så ja. Blandar vi lite, eller? Ja. Så ska jag klippa bort de här, eller? Eller bara göra hål? Det ska jag ha i den. Men jag kan klippa med den här. Tror du det? Jag är ju inte världens husligaste person. Jo, men jag är det med vissa saker. Typ laga bröd. Eller du vet, så här. Jag ska bara se hur mycket jag har gjort på den andra. Okej. Okay. Nej, men du vet så, en del saker, men inte på så många saker. Nu ska jag bara ta ut lite. Ah, fuck, det här är såna här riktigt jävla. Så. Många tror ni? Hål behöver jag göra. Oj, hälften kanske, eller? Mycket flugor och skit i det här jävla trädgården. Oj, nu är det jättestora hål. Hoppas inte Fredrik ser. Det här är såna här Fredrik, saker som Fredrik har sagt till mig. Ska du inte ta lite lugnt när du gör det? Jo, men det är inte läge att ta lugnt, Fredrik. Så det är tur att Fredrik inte är här. Precis nu. Oj, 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 vad fint. Åh, han är så duktig. Hoppas att han tar lång tid på sig. Så kanske, kanske en till. Så. Super pretty. Fint det blir. Jag gillar hur du valde placeringen. Oj. Jag tappade den nästan. Det är bra. Fredrik valde placeringen. Lite rosa, rosa, rosa. Lite vitt, lite mer rosa. Det blir fint ju. Det blir fint, ja. Nu ska vi vattna mycket. För att en del av jorden var ganska torr. Så får den rinna av lite och sen ställer vi den på sin plats. Det blir väl bra, bubs? Det blir jättefint. Det känns att det är matten. Jag skulle bara filma husse faktiskt. Nu husse, så ska vi prata loppisfynd igen. Ja. Blev blommorna bra ute? Blommorna blir jättebra. Vi måste vänta lite så att de torkar ut. Ja, och de ska alltså vara här utanför det här fönstret. Yes. Om ni förstår. Men det kan vi visa sen. Mm. Okej, vi stoppar den. De får droppa av lite till. Nu vill jag att du berättar om nästa riktigt bra loppisfyndet. Jag tycker faktiskt det är den här skänken som vi har här. What did we buy it for? Do you remember? Nej. Nu kommer någon. Vem var det? Madde. Hej då! Hej då!
Min låtsasmamma kom tillbaka med slagborren som de har lånat. Nu älskling, ja du pratar om skänken. Skänken, jag kommer inte ihåg vad vi köpte den för, men jag tycker 400 kronor! Var det? Nej, 300 kronor! Ja. Köpte vi den för. Och den är jättefin. Massiv. Den väger 5 miljarder ton. Den väljer, ja. Väger så fucking mycket. Den är fin. Första tanken var att vi skulle måla den. Det var våran, men jag gillar den mer och mer för varje vecka. Ja, den är jättefin den här. Mm. Det är ett bra loppisfynd. Jag har ett annat loppisfynd i det här rummet. Jag har egentligen två i det här rummet. Jag har tre i det här rummet. För det första, jag älskar den här lilla tidningschuppen. Den köpte jag i somras för typ 50 spänn. Den här bordet köpte vi. Det är IKEA. Det är inte mer avancerat än så. Den finns också att köpa fullpris på IKEA. Mm. Jag har inte ställt under den här som ni ser. Och det här bordet köpte jag för 75 kronor. Ja. Var det inte det? Eller 175? Jag tror vi köpte det för 175 förresten. Vi ska inte överdriva. Och den soffan köpte vi för 300 spänn. Alltså du vet, så mycket bra loppisfynd i detta huset. Och den här är också som jag på loppis. Den här lilla... alltså det är egentligen en sidobänk. Ja. Jag tyckte bara att det passade med krukan på så den fick bara stå kvar där. Och den här blomhyllan i hörnet. Har jag också loppat. Very many loppisfynd älskling. Yes. Nu ska jag vattna blommorna innan jag glömmer det. Okej, nu har jag vattnat lite blommor här. Ni skulle ha följt med, men it doesn't matter. Jag råkade hälla lite för mycket vatten i den här så jag var tvungen att lägga en liten handduk så länge. Så att man skyddar parketten. Vi har inga blommor kvar i de här fönstren. Vi har haft de här från början. Men alltså vi har så mycket sol här borta. Att det inte är lönt. Fredrik håller på, hämtar lampor och sladdar och sånt. Så jag sätter upp en lampa nu. Och den här ska jag klippa lite sen. En del av löven, han blir lite väl torr. Så ska jag klippa bort lite bara. Nu ska Fredrik få den här hallen att lysa. Vi har inget jävla lys i den här hallen. Så varje gång man går här så får man liksom, jag vet inte, känna sig fram. Och det går inte när det blir höst. Jag ska hämta en liten glödlampa. Nej men vi måste kolla här ju. Den här dörren, eftersom den hänger ner lite ju, måste ju kunna gå öppna. Ja. Så det är därför vi eventuellt måste sätta den längre ifrån. Och då blir det ju ditåt, för här har vi ju den här och sen den här här. Så lampan får ju vara med ditåt i så fall. Ja, men däremot, den öppnas inte så pass långt. Så vi kan fortfarande ha den i den. Du får nog hålla upp det, jag tror inte du ska killgissa, jag gillar inte det. Bara för vet. Kan du sätta i den här först då? Tri. Det bidrar inte med något. Det bidrar med ilska. Vad bidrar du med Fredrik? Jag sätter upp lampan. Ja, du rullar så. Gud vad svettig, ska vi gå och bada sen? Ja, senare. Senare? Jag tänkte efter att jag satt upp lampan. Lampan? Åh, hur tung den är. Hur ska jag klara? Är den inte fin hörni? Vad är det? Ja, där går ju inte det i alla fall. Det ser ju... Nu kan jag inte testa för att du har ställt tunn med... Nej, men det gott det. Fast det är fan inte så långt ifrån. Om du... Flytta stolen så jag kan få öppna dörren först. Då håller den. Förstår du? Om du sätter den där nu, ja precis. Låt den vara där. Och ställer du igen bara och håller höjden över lampan. Du skiter vart den sitter, du vill bara ha höjden. Ska sätta den så långt upp det går bara? Ja. Eller? Ska du ha den framför spegeln, är det du tänker eller? Det var det som jag tyckte var bra. Ja, men då tycker du att du gör det, men då måste du sätta den så långt upp det bara går. Ja. Eller? Det går. Vad vill du ha den? Sätt ner på golvet. Ja. Kör på, Babubs. You got this. Vicious. Jag har ju öppnat det här fönstret innan, hör du det? Nej. Jag gör nya saker här ute, Fajsa. Vad kommer det här med en liten boll? En liten hund med en liten boll? Kom igen. Här kan du stå. Vad tror du? Men det här inne kan vi inte vara. Vi kan ändra det. Kom. Hopp, nu kom till mig. Kom till mig! Han vill inte vara med mig. Husse gick ju. Fredrik kommer få höra resten av sitt liv från mig. Att det är han som fucking ville köpa hus. Jag vill bara säga det, att jag gnäller på honom alldeles för lite, men det här är hans fel, allt det här är hans fel. Blommorna är hans fel,
Gräsmattan är hans fel, garaget är hans fel, allt är ditt fel, Fredrik. Hör du det, Fredrik? Det är mitt fel alltihop, ja. Ja. Och här måste jag stå nu och titta på dig när du sätter upp en lampa. Precis när Fredrik skulle sätta upp den så tar jag sönder jävla lampan. Den här liksom koppen som är upp till. Den hade en liten spricka på morgonen. Jag vet inte om ni hörde att vi sa det, jag vet inte om det kom med. Men skulle jag flytta den nu? Precis. Alltså Fredrik har satt upp allting. Precis nu när jag skulle ta den. Så tog jag sönder den. Men han sa att jag kunde limma den så. Goals, inte alls. Den går inte att limma, Fredrik. Jag är så jävla klantig. Fredrik blir så jävla trött på mig. Det är fan rimligt. Men alltså, han har också kunnat göra det där. Men det är så typiskt att det är jag som gör det. Okej, det kommer nog inte komma upp någon lampa idag. Men han blev färdig med själva uppsättningen. Så att när vi väl sätter upp lampan då. Men han trodde fortfarande att den gick och limma. Det är liksom ingen vikt, det är bara för att det ska vara snyggt liksom. Åh, jag är så trött på mig själv. Jag blir så trött. Men det är ju också nu för att jag är trött. Jag har spelat in en adventskalender hela natten. Och nu är klockan bli kväll. Jag vet inte vad det kan vara, 6 kanske eller något sånt. Och det är ingen konstigt att jag är trött. Men jag är trött. Och nu är Fredrik trött på mig. När vi är klara med det här ska jag gå och ta bort poolskyddet och gå och lägga mig. Nej, bada. Och sen läsa bok och gå och lägga mig. Den är nästan klart. Han har både limmat den och han fick upp den här och hjälpte bara till mini. Han klarade sig så bra själv medan jag var och la i poolroboten, så den dammsög den lite och gjorde i ordning poolen och så. Jag dammsög lite i poolområdet förresten. Så det blev lite fint, älskling. Ja. Vi testar om det funkar. Jag slår på lyset då. Är det här lysknappen? Jag vet inte om det här är till den. Nej, men det märker vi. Ja. Titta! Kan funka, är det här ljusknappen också till den här, tror du? Ska se. Åh, det var mitt stökiga sovrum. Ah, vad bra, man kan tända igen korridor och stänga den här. Åh, poolen är alltså redo för oss nu. Vi ska hoppa i poolen nu, klockan är bra mycket. Vi ska äta middag sen, men vi gör det lite senare. Fredrik gjorde chili con carne igår, eller? Så det ska vi äta resten, det var jättegott. Du är så duktig, Bovis. Så är det med det. Jag vill bara påminna er verkligen om att kika in hos Helpy. Alltså som sagt, Margareta 15 ger er alltså 15% på allt ni handlar på Helpy. Och jag tycker verkligen att ni ska kika in. Har ni varit som mig, du vet, svårt att hitta kläder, skönhet, sminkspeglar, necessärer, allt sånt. Det finns så himla mycket på Helpy. Så kika in det för tusan. Och jag vill jättegärna höra om era bästa Helpy-fynd här nedanför. Tro mig, jag kommer att fortsätta handla på Helpy en hel del. För att jag är nyfrälst. Jag hoppas att ni har gillat våra loppisfynd och sånt. När vi har pratat om second hand idag. Och jag hoppas att ni har gillat hela samarbetet med just Helpy. Nu ska jag sätta in blomman på sin plats. Som har stått och dragit av sig. Sen ska vi hoppa in i poolen. Vilken lång dag, alltså jag sa precis det. Känns inte som att vi gjort någonting och ändå mycket som helst. De har bett om, nu är vi i poolen, vi ska inte göra något mer idag. Eller jag kan inte göra något mer idag. Jag tänker värma lite chili con carne, sen äta den med soffan och läsa en bok. Ja, det tycker jag är bra. Du får göra vad du vill, men jag kan inte göra något mer nu. Lampan blev nästan klar förresten. Den blev typ... men sladden är kvar liksom, den sitter i och den funkar, det är bara... Jag ska fixa till sladden där. Den gick ju sönder lite grann så vi fick glimma den. Men, nej, jag förstår inte vad du menar. Nej. Den var ju med när jag slängde den åt helvete 15 gånger. Men nu är den limmad i alla fall, så vi ska bara torka av den när den är limmad och torkad. Så ser den ut som ny. Ja, visst, det gör den inte, men Fredrik tycker det. Men hur som helst. Och vi ska inte göra att det var dritt med idag. Men det blev bra, jag har fått mycket gjort idag. Fint, det blev bra med ungdomarna med. Kul att hoppa på dem och sen. Långt bort kan man simma med vila. Jättelångt. Med det sagt så säger vi good night. Det är inte jättesent, men nu räcker det. Det är söndag kväll. Jag ska lägga mig och läsa min stackars lilla bok. Nu ska jag simma någon timme först dock. Ja. Man kan ju aldrig gå upp och vara... Hur varmt är det? Har du tittat? Nej, jag har inte tittat. 34 kanske? Eller? Ja, eller varmt? Det är nu mer än 34, det är nu 35. Åh, fy fan. Ja, det är 35. Det är nästan 36 grader den här.
Varmt. Varmt, man ska inte vara så länge när det är så varmt. Nej. Var det rest nice? Ja, tack för idag hörni. Vi hörs sen. Hejdå. Hejdå.